avrunda nu med att alla, eftersom vi har samtalat kring vad det är som på olika sätt kan göra att det blir bättre för veterinärer och minska veterinärbristen, oavsett om det är akutsjukvård eller den andra, så är det ju många olika punkter. Vad, om ni får 30 sekunder på er var att ge vad ni önskar ska ske. Vi börjar med dig, Hillevi. Men vi har ju varit inne på jättemånga punkter. Det är många saker vi behöver göra och det är vi helt ensamma. Och jag tror att vi måste tänka nytt. Vi måste våga tänka nytt och hitta nya arbetssätt. Jag tycker vi använder digitalisering för lite. Det kan vi göra mer. Men vi måste också få fler som faktiskt finns inne i systemet. Vi måste ha fler veterinärer som vill jobba kliniskt än vad man gör idag. Det är också en förlust som skattebetalare, kan jag tänka också, att vi har en ganska dyr utbildning där inte alla jobbar kliniskt. Vi måste ha fler att jobba kliniskt. Vi behöver jobba med förutsättningarna för det. Och ja. Ja, det var 30. Perfekt. 30 sekunder. Kes, nu har du 30 sekunder. Tack, tack. Nej, men vi behöver alla hjälpas åt, som har varit det på många sätt och vis. Men jag tror, jag har en väldigt stor förhoppning på utredningen här. Jag tror att det är otroligt viktigt att vi får en aktör som hjälper till att samordna i det här systemet vi har med knappa resurser, att samordna så vi kan få en hyfsat väl fungerande akutsjukvård. Med andra ord ser jag framför mig gärna att utredningen föreslår att Konsumentverket får i uppdrag att, liksom som de har gjort i andra sammanhang, att vi gör en branschöverenskommelse där man kan få de olika aktörerna att prata sig samman. Hur kan vi ha så bra akutsjukvård som möjligt på så många platser i Sverige med rimligt avstånd och rimligt pris? Det skulle jag se som en väldigt bra åtgärd på kort sikt. Tack. Då tar vi Agnes. Ja, men alltså, dubbelt så många veterinärer in i utbildningen snarast, inte under en femårsperiod. Så att dubbelt så många veterinärer så snart som möjligt kommer ut i tjänst. Och sen också att säkerställa att man tar hand om arbetsmiljö och ledningsfrågorna så att fler veterinärer faktiskt vill utöva sitt yrke och jobba heltid i det. Och sen tror jag från försäkringsbranschens sida att hjälpa till att guida våra kunder rätt i vårdkedjan på ett klokare sätt använda veterinärvården. Fredrik? Ja, fler veterinärer givetvis. Och sen tycker jag också att krama veterinärer. Det tror jag är väldigt viktigt. Men sen då, på den nivån jag är, det är ju alltså att vi lär oss, att alltså vi djurägare utbildar oss också. För det är ju faktiskt trots allt så att mycket kan vi göra, klara av själva. Vi kan jobba förebyggande, vi kan bara ta det där som övervikt som ett problem som är nästan var varannan hund har, som ger följdsjukdomar. Så det är brett där. Fler veterinärer, krama veterinär och mer utbildning. Susanna? Ja, det finns ingen quick fix. Det har varit en massa bra förslag här och det behövs en massa olika åtgärder. Ge veterinärerna rejält betalt. Pengarna inom djursjukvården hamnar inte i veterinärernas fickor. Ge dem en dräglig arbetsmiljö och rimliga arbetstider. Folk kan mycket väl tänka sig att jobba på jourtid om man får ledigt dagen därpå och så, men man orkar inte jobba dygnet runt. Utan det har sagts flera gånger, men arbetsmiljö, lön och arbetstid är jätteviktigt för att få folk att stanna i klinisk verksamhet. Maria? Vi har nämnt utbildning, men så satsa. Låt staten fortsätta satsa på utbildning och forskning så att vi kan fortsätta vara världsledande. För det handlar inte bara om djurägare, fritidsdjur, utan det handlar om hela livsmedelsbranschen. Vi behöver våra veterinärer och djursjukskötare, men vi behöver dem för hela alla gröna näringar. Och sen låt oss inte tappa fler. Så var rädda om dem vi har. Ja, och Märit, jag vet att utredningen som sagt är nyklar i november. Finns det någonting du kan säga? Du kan ju inte såklart gå ner, men finns det någonting du kan säga? Nej, men vi har ju varit inne på väldigt mycket av de frågorna som vi tittar på naturligtvis. Och var vi hamnar i slutändan, det får vi se. Men en sak som jag tycker är väldigt viktig att man funderar på, det är ju hur vi kan få fler yrkeskategorier inom djursjukvården så att veterinärrollen kan renodlas. Det tror jag är en jätteviktig faktor i detta. Och sen tror jag att det också skulle bidra till det som jag tror är den andra viktiga frågan som dock inte alls ligger på vårt bord, och det är ju arbetsmiljöfrågorna som vi inte har men som vi kan se är ett stort bekymmer. Så är det. Stort tack att tiden rinner iväg. Innan vi slutar så skulle jag vilja be er i publiken och ni som tittar. Vi kommer göra ett inlägg på Facebook efter det här där vi tar upp det, om den här frågan. Så att vi vill ju jättegärna veta vad ni tycker och vad ni har för förslag och vad ni har för önskemål så att det här samtalet kan fortsätta så vi kan lämna med oss mer information till utredningen till så att vi gör skillnad. Så era åsikter är otroligt värdefulla. Så gå in på Facebook, på AGS Facebook och så
för att ni är där. Tack snälla alla som har kommit hit. Tack snälla för att ni har tittat och framförallt stort tack panelen. Ha en fortsatt riktigt härlig dag här i Almedalen.